Va, är det någon mästa radio igår? Han låg vid vägen över Vårkärn. Men min mobiltelefon mäste jag här i förrgår. Han var lite Vårkärn. Inte min. Ja, det är för att jag har det. Ja, det är där. Det är ingen ren min, va? Det är en liten larvkling. Ja, har du det? Jag åkte just i vägen, vet du. Ja, det här var vi omställning. Ja, det här var när vi flyttade första gången i år. Nej, hon gick på snurringen. På någonstans. Ja, jag var med på dagen. Jag hade min på sista passet. Jaha. Jag hade min på sista passet. Var någonstans i Vårkärn? Man känner igen nu kanske. Vi ska gå in och raka nu. Nu är det nog bra. Vad sa du? Jörgen, det var då. Åtta fingrar. Nej, fan, här är Leon. Det var då. Nej, men... Jag behöver ha skjuts Peter då. Jag behöver åka här till Kallstene. Det är nog jag, men jag slutar för att ha hem er. Funta det. Lilla, nej, det är inte. Nej, det är inte. Det är ju en ordning. Det är det. Ja du, jag kan ta med den här och det är det helt uppe. Han har blivit vägen nu, jag gjorde det innan åka upp hem. För han kommer bli väl. Då går vi i hela väntan igen. Det är fyrhjulet och hur fan är det? Skopan är högt och den har gått en maskinstora, ser jag.
Du är inte en kopi. Vad söt. Ja. Fabrikerar jag på film? Nu har jag en erbild. Ja, på tussa. Är en liten taliban på ett nykapat plan. Jag har den äran, jag har den äran och exploderar. Du, Tommy, här har vi steken. Vad ska du... Vill du ha en stek eller? Ja. Du vill steka, va?
många ska jag skära av den här biten? Hur många kan du göra den här som är lagom stor för en familj? Du ska så det blöder. Ja, hoppet. Ja, alltså jag måste ju, det bästa är att skära så här, va? Ja. Där står du. Ja, skär vi så här blir det konstiga bitar, ja, inte? Ja. Ja. Ja, nu kör vi tre då som du sa. Ja. Jag såg du gjorde. Ja. Nu tar du den där sommaren för Jörgen. Egentligen skulle du binda ihop det här köttet, men vi har inget snöre här va? Nej, ja, då har du det. Men det där kallar du för biff. Nej, stick. Nej, stick, får jag. Man vet inte vem. Men det är klart, det är inte så många nya här va? Vem fan var det som var jaktledare mer när det var Harald? Det var två gubbar. Får man inte ihåg? Ja, Arvid. Arvid och Harald. Arvid kom, var det Arvid och Harald? Ja. Var det ingen före Arvid?